Jaha. Då är vi på väg ut ur Krakow. Det var trevliga dagar, men nu är vi trött på människor, så nu ber vi oss ut. Mycket trafik då. Så jävla görfint. Hallå allihopa. Nu är vi ungefär en timme söder om Krakow. Vi tänkte filma lite mer denna veckan. Vi har rest från Sverige genom Polen på massa fina platser. Stannade på en camping i Krakow ett litet tag. Så nu ska vi snart se om vi kan sova här vid en plats söder om Krakow. Och vandra lite förhoppningsvis. Det är en massa fina berg och grejer. Liten parkeringsplats här nere. Vilma och Lyra är redo. Ska vi snart på promenad. Nu har vi snart sett en Ja, så vi får se vad det här leder oss. Men ni får hänga med under veckan i alla fall. Ja, så här kan det se ut där vi är just nu. Riktigt sån här orörd skog. Vi gick på en asbrant stig upp på en... Ja, typ sådär brant. Men nu hittade vi en väg här. Så vi ska väl följa den och se om vi hittar något kul. Ja, nu kan vi väl ha gått 20 minuter typ på den här grusvägen. Börjar ge lite resultat att komma upp på den här bergstoppen. Lyra kämpar på. Hittar massa goda lukter här runt omkring i skogen. Så det är nog inte så illa. Ska vi se om vi får något kul här framme. Kolla här. Lyra, stanna. Det är ganska brant nere. Ja, men lite av de andra bergarna. Så är man se nu. Så det är gött. Ja, så här kan det vara ibland. Vägen fortsätter fast neråt tyvärr. Och det är bara massa träd i vägen. Man kan skymta någon liten topp där borta. Men enligt kartan är den på 1200 meter. Så vi kanske är på mellan 600 och 800 just nu. Något sånt. Så vi bara... Ja, gött väder i alla fall. Så det är bara gött att hänga här i Polen och dricka lite vatten. Och nu är det väl tillbaka ner och så får vi väl laga kvällsmat om ett litet tag. Ja, det här ser ut att bli campet för natten i alla fall. En ganska stor väg bredvid. Den hör man säkert jättetydligt. Lyxigt när man har köpt pizza dock. Då får vi pizzarester här ute i vildmarken. Så det är gött. Det blev inte så mycket mer av denna måndag. Det blev massa körning från Krakow, en hike upp bland berget här borta. Och sen har vi mest bara ätit lite pizza, haft det gött och lyxat i skåpbilen. Men sådana dagar ska man också, där man bara får chilla och ladda batterierna. Så vi får se vad som händer resterande av veckan. Ska vi se om vi hittar på massa kul då. Så tack för idag! Ja, dagens hike börjar med en liten passage över vattnet här. Någon har varit snäll och lagt en liten planka. Nu ska Vilma över här bara. Öpp, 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 öpp. Lyra, hon hoppar på stenarna. Behöver inte gå tillbaka. Åh! Oh! Klarade vi det? Ja, men du kunde hoppa, Lyran. Ja, då får vi se vad det här leder oss idag då. Jaha, då har vi gått här i skogen och vi har bushwackat upp och äntligen hittar vi en bra stig som är markerad. Ska vi se vad vi kommer fram till här. Det var ganska trevligt. Ganska snårigt, ja. Men nu ser det ut som vi får mödan värd. Oj!
Helskotta. Ja, Polen är vackert när det vill vara det. Men jäklar vad skog det finns. Här var lite som Sound of Music. Ja, sjukt är det. Helt jäkla sjukt. Det hyllar jag. Vad har det gått för dig? Det var lite jobbigt här inne i skogen och kissa lite. What have you? Ja, här uppe ser det ut som folk har stationerat sig ganska gött här inne i solen. Helt sjukt ställe att bo på. Vad är sötare än att hitta ett hjärta här bland bänkarna? Någon stackare som har glömt sin lilla tröja. Helt sjukt. Här kanske blir jag bra på att äta lite fika idag. Lite macka eller banan eller någonting. Ja, väldigt gött. Så här kan det se ut en lång stund. Jag sitter och stickar. Vad gör du, Oskar? Tittar på parkeringsplatser och ställplatser på Park for Night. Hur kan det se ut? Just nu så tittar jag lite över Tatrabergen. Och här är det bara 1 miljon parkeringar. Så försöker jag hitta någonting som inte är superdyrt och där man får sova på nätterna. Ja, för det är ju halva grejen med att leva så här. Och leta var man ska sova härnäst. Och vi kan ju inte bara gå och vandra hela tiden. Det har ju varit helt utmärglade, höll jag på att säga. Ja, helt döda. Så mycket ser ut så här. Det är inte för mer fancy. Hunden har lagt sig här inne. Så, då var middagen serverad. Guttans, guttans. Det är lite tveksam köttfärs med krossade tomater, spaghetti, gul lök och lite annat härligt. Men spaghetti och köttfärssås helt enkelt. Det smakar gott i alla fall. Vi ses om några timmar. Jaha, då var vi ute på äventyr igen efter att ha kört i 1,5 timme och handlat och lite sådär. Lera, Vilma och jag, vi är på vägen i den här polska. Det var lite oklart, det var nog inget skyddat område, men det ser ändå ut som de bevarar skogen på vissa ställen. Lite djur som lodjur och hjortar, räv, enstaka varg och kanske liten chans att få se en björn om vi har tur. Så det är ganska häftigt. Riktiga storskogar runt omkring oss och branta kanter. Så idag blir en liten minivandring och imorgon ska vi väl förhoppningsvis upp på toppen.
Jaha. Då var vi ute på vår lilla hike. Det blev nästan som en rekhike idag. Att vi bara gick lite upp den dalgången där borta. Och så ska vi få bevis upp på någon av de här topparna. Men en helt okej parkeringsplats för bussen ändå. Snackade lite med dem här innan, så här fick man stå. Det var väldigt, väldigt trevliga. Så lite god pastasallad och njuta av kvällen. Jättefin damm har de byggt här nere också. Gammalt, gammalt. Så sen blir det en riktig topptur imorgon förhoppningsvis. Om vi tar oss hela vägen. Krama tre björnar, ja, det är målet imorgon. Ja, då har vi kommit upp en bit här den här blåsiga dagen. Man kan se att det är ganska brant ner. Men ändå väldigt fin väg att gå. Ja. Så här. Så de har ju preppat den. Jag tror mycket de håller på att arbeta och grejer här uppe. Ja, här är en metallstång de brukar lägga. Ja, där har vi det, från Vilma säger det roliga trädet. De har hackat massa och så växer det lite svamp vid sidan sådär. Nej, så vi får se vad vi ser upp mot toppen. Svettigt. Ja, riktigt svettigt är det. Men en bra klättring. Det är bra. Tränar man vaderna. Så vi får se vad vi ser härnäst. Ja, då har vi gått här i det blåsiga vinden i typ 1,42 timmar kanske upp för den här grusvägen. Utsikten börjar bli ganska nice. Men det är verkligen skog hela vägen upp på topparna, så vi får se hur det blir när vi kommer upp. Ganska vettig grusväg. Simpel vandring, men mycket upp. Så får vi se. Inte sett några roliga djur än, tyvärr. Ja, då är vi snart uppe på toppen här. Någon brant stig senare. Men utsikten härifrån är helt sjuk. Väldigt vacker i dalgången och grejer. Ja, rotvälta. Så vi kämpar på de sista 100 metrarna. Ja, nu var vi här på toppen. Ganska häftig liten skylt här. Massa stickers. Det var lite kul. Många som har klättrat och grejer. Ja, och då kan vi vara på den blåsigaste platsen på jorden. Vilma och Birit lirar upp lite snyggt. Massa toppar. Ja, det är vackert. Ja, var ju precis uppe på den toppen där. Där vi såg det där fina utsiktstornet. Och här är det sån jäkla utsikt när vi är på väg på toppen mitt emot. Vi ska se om vi hittar en alternativ väg ner jämfört med vad vi gick på innan. Ja, nu är vi på vägen ner. Ganska brant väg. Svårt att se på kameran. Ja, det blir inte bättre upp för. Ja. Ja, man ser inte det så bra. Men brant är det i alla fall. Fint är det. Skönt att få vara ute i skogen och bara njuta. Ja, då har vi vandrat ner för berget här i en timme kanske. Riktigt brant väg. Och äntligen så kom vi till ett litet vindskydd. Oj, till och med toalett. Lyxigt, lyxigt.
Så här blir det väl att vila benen lite. Sen borde det inte vara så långt tillbaka till bilen, typ en halvtimme eller något sånt där. Halvtimme. Ja. Så fint vindskydd med massa informationsskyltar. Eldstäder, riktigt fina faktiskt. Lite soptunnor och grejer. Det är lyxigt. Ja, finns inget skönare att se bilen och få ta sig skorna efter det här. Vi har väl vandrat ungefär, vad sa vi, 5,5 timme. Vilma ser jätteglad ut. Nej. Ja, men 5,5 timme och 1600 höjdmeter om man räknar upp och ner. Vi vet inte riktigt, men någonstans mellan 2-3 mil har vi väl gått. Så nu är det bara att öppna bussen och se glad ut. Ja, då är vi sletna och då finns det bara en sak att göra idag, och det är att äta chips, choklad, dricka öl, göra lite kvällsmat. Ja, vi ska ju inte leva på chips och godis, även om det är 50% vad vi äter. Ja, nej, inte bara massa gott, utan vi ska väl göra lite kvällsmat sen också. Men ja, och städa upp det här kaoset. Ja, det jag har ju en ganska kul grej. Mm. Det ser ut som skit vi har lämnat från frukosten och det är kaos och grejer. Men vår pump funkar ju inte. Nej. Och kran gav upp. Antagligen har pumpen gett upp. Men vi ska researcha det när vi har lite tid och lite tråkig dag. Men hittills så verkar den vilja ge upp. Så det är verkligen back to basics. Och då är det ändå tråkig och disk. Ja. Men sånt i livet. Ska man leva i en buske, det inte vara enkelt alltid. Men jävla vad gött det är att bara få njuta av naturen där ute. Och glida runt här i Polen. Snart Slovakien. Ja, idag är till och med Lyra helt slut efter vandringen igår. Vi har packat ihop bussen, gör oss redo. Vi ska väl åka mot slovanska gränsen idag. Hej Vima! Hej! Lämna denna fina plats. Ändå perfekt att stanna här i 2 dagar. Ganska möra i kroppen idag, så får vi väl hitta något bra ställe. Och så, ja men, vad heter det? Lyckas chilla lite, kanske fylla på lite vatten, så blir det nog bra.